23:12. Tio tar ett lån på 5000 kronor. Lånet ska betalas tillbaka på 2 år. Amorteringarna sker med lika stora belopp varje kvartal. Så har vi kvartal betyder 4 gånger ju. Men det ska vara i 2 år. Det är den som är jätteviktigt. Så måste vi ha 8 gånger. Okej. Ska vi titta på A-frågan. A. Hur många amorteringar ska han göra första året? Ja, det måste vara 4. 4 gånger. Eller 4 stycken kanske heter det. Lättare. Bättre. Man säger så. B. Hur många amorteringar ska han göra totalt? Det är 8 stycken. Ja, det är bättre att skriva stycken där. C. Hur stor är varje amorteringen som vi har? 5000. Vidare med 8. Så har vi 50 vidare med 8 är 6. Så har vi 20 där. Så har vi 2. 16 är 4 där. Och så har vi 5. 625 kronor per kvartal.